Hej allihopa, välkommen ska ni vara till en ny video på min kanal igen. Jag är ute och går lite. Ja, det är skönt att vara ute och gå. Det är viktigt. Yes, så är det. Se soligt idag. Ja, det ska vara ju... det är lite för soligt idag. Tycker jag hösten ska komma istället, det är mer bättre. Ja, så är det. Ja, ut och gå lite med Albin. Så är det. Härligt. Yes, så är det. Vi gillar att vara ute och gå. Så är det. Innan vi gjorde det i sommarlovet. Ja. Innan vi på sommarlovet, då gjorde jag... var ute och cyklade, träffa kompisar och sånt där. Vad har du gjort på sommarlovet? Jag träffade dig och Kravi. Just det. Har vi vatten där borta? Vatten. Så är det. Yes. Så är det Albin. Ja, snart är vi på Strandjöket här borta. Ja, så är det. Har vi en traktor där borta som kör? Det är Mohammed som kör. Ja, det är Mohammed som kör den. Så är det. Hej, det var mamma är kiss mig. Ja, just det. Hej, tycker jag om mig. Nej. Jo. Mohammed är kissemiss. Just det, så är det ju. Simon är kissemiss. Är det mamma? Nej, du är det. Nej. Inte jag. Jag sa Simon. Så är det. Jag vet inte, jag har inte sett han. Så är det. Jag ska hem snart, du vet. Ja, här har vi en sån där tennisbana där. Tennis heter det. Ja. Jag vill inte filma det för att det är folk där. Ja, så är det. Där är vatten. Och där är Albin. Ja. Jag gillar att vara ute i skogen. Jag är ute och går lite. Vi växer känner. Ja. Härligt. Förutom. Ni videor den. Första videot. Så är det. Här är ett träd som inte har fått sina löv överhuvudtaget. Så är det. Har du börjat nu? Ja, och så har jag mina glasögon på mig idag också. Har du berättat om? Nej. Det är första video. Yes, det är min första höstvideo. Men Albin, den kommer inte förrän den 16 september. 16? Eller 1-6? 16 september, 1-6. Ja. Inte nu, Albin. Nej. Träd överallt. Ja. Så är det. Yes. Ja. Soligt idag. Det är runt 17, 18, 19, 20 grader. Lite drygt va? Så är det. Yes. Ingen musik. Du ska gå in där i grinden där. Vi får inte gå in. Det är fåglar där. Så är det. Det matchar inte heller. Nej. Jag vet. Så kan det vara Albin. Ja. Jag gjorde det innan det var illa sen. Ja. Så är det. Har vi lekplats här också? Nej, vi har varit innan. Ja. Det var ju videon. Så är det. Kan du se det? Yes. Ja, så är det Albin. Vad heter videon med ljudet? Jag kan säga det sen. Lekplatsen. Ja, där kan man leka om man vill. Så är det. Ja. Du och jag och mamma. Så är det. Vi gör video samtidigt. Ja. Så är det. Jag har mitt vis på en där. Yes. Ja. Härligt. Yes. Ingen musik i videon. Nej. Men då får jag tacka för att ni har kollat på den här videon. Glöm inte att prenumerera, kommentera, ge mig tumme upp. Så missar ni nästa video. Hej då. Ja, vi ses nästa gång.